Hej, välkomna till ED Film. Nu ska vi intervjua Tor Odensson. Ja, Tor, vad jobbar du som? Jag är buktalare. Har du några andra intressen? Ja, jag brukar ta peppar och hälla i min säng, så brukar jag lägga och nysa. Det är mysigt. Men du, Tor, är det någonting? Eller vad är det? Du är så blyg. Är du rädd för kameran eller någonting? Jag är ganska medieblyg, men jag brukar alltid dra ett skämt. Osthyvel. Ja, men Tor, kan du inte buktala lite för oss? Ja, det är grisen Olle. Ja, men det är ingen gris, Tor. Jo, det är det ju. Men jag ska börja nu. För helvete, jag går om den marknaden för fan. Och då är det inte den som är dum för en dum i huvudet. Är det för fan? Det lilla ruta, för helvete. Jaha, är gris-Olle dansk? Ja, för helvete, jag är dansk fan. Ja, men jag ser att du rör på läpparna, Tor. Ja, men du ska kolla på Olle, inte mig. Olle är fokus. Du ska kolla på mig, din dumme fan. Håll i käften, för helvete. Ja, men när man buktalar så ska ju dina läppar ska inte röras. Du ska ju... Men de rör sig, det är han, va? Jag rör inte mig. Men jag ser att du rör dig. Nej, för helvete! Ja, men nu var det du som gjorde apan. Nej, för fan! Lägg av, för fan! Sluta bråka! Ja, men hallå, nu var det ju inte... Han var ju svensk nu. På, hallå!